Att torka tvätten naturligt är bra för din tvätt, miljön och du sparar dessutom pengar. Torkvindan Essential har ett justerbart paraplysystem som är lätt att använda. Den kan fällas upp i två lägen och har alltid spända tvättlinor. Tvättlinorna håller mycket hög kvalitet och är UV-resistenta med en halkfri profil samt att de enskilda linorna är lätta att byta ut. Alla armar har särskilda hål för galgar som är perfekta för att torka ömtålig tvätt. Och dessutom har den en stabil upphängningsanordning för smidig förvaring. Essential levereras med ett plaströr med lock som är lätt att gjuta ner i betong i marken så att du slipper onödiga hinder i trädgården eller på uteplatsen. Det finns en jordspik för stadigt markfäste som ej behöver gjutas ner i betong att köpas separat.